Hej allihopa, det är Mom to Reborn här och idag tänkte jag faktiskt göra en alla mina Reborns film, så jag kommer berätta alla jag har, eller det kommer vara en video med alla jag har var för sig, och så kommer jag berätta lite om dem, vad det är för kit och vem som har gjort dem och sådär. Och sen kommer jag även berätta lite om det är något speciellt med dem och sådär. Så då börjar vi. Först ut är lilla Jacob. Han är min just nu äldsta reborn, eller inte äldsta reborn, men den som jag har haft längst. Jag har haft reborns innan honom som jag har sålt och sådär. Men det här, han är den äldsta som jag har. Även om han kom hem samma dag som en annan reborn som jag berättade om sen. Men han är Victoria av Cathy Rowland som Kit, och han är nummer 12 av 300. Så han är ett limited edition Kit. Han föddes den 6 september som Victoria. För han var tjej. Så jag har en liten bild på henne där. Men så fort han kom hem så insåg jag att det var en kille. Eller jag tyckte det såg ut som det. Väger 2450 gram. Är 50 centimeter lång. Och han bär storlek 50. Oftast, ibland är det lite för stort. Men oftast storlek 50. Kan inte ha storlek 50-56. Han kom hem den 27 juli 2012. Så jag har haft honom i 2 år. Eller strax över 2 år. Och han är min enda kille som jag har just nu. Jag har haft flera innan honom. Men jag trivdes, och jag har haft en efter också, men jag trivdes aldrig med dem, så jag har sålt alla killar jag har köpt. Men han har fått stanna kvar bra länge nu. I och med att han är 2 år. Eller jag har haft honom 2 år. Och han är verkligen en av mina favorit-reborns. Han är så, vad ska man säga, mysig. Han känns precis som en riktig bebis när man håller i honom. Och han formar sig efter en ny famnen, och han är verkligen en av mina favoritdockor som jag någonsin har haft. Så det här är Jacob. Näst på tur har vi Charlie. Hon är Ariana av River Chic, och hon föddes den 22 juli 2012. Och kom hem den 27 juli 2012. Så hon kom tillsammans hem med Jacob. Hon är 70 cm lång. Så hon är en stor tjej. Och hon väger 6 kilo och 606. Och hon väger 6650 gram. Alltså ungefär 6,6 kilo. Hon bär storlek 80-86. Oftast, ibland kan hon ha någonting 92. Men oftast bär hon storlek 86. Väldigt sällan hon har någonting som är 80. Hon var min första toddler. Och en reborn jag ville ha redan från början i stort sett. Jag beställde henne från flera personer, men eller jag försökte beställa henne från flera personer. Men vissa hade för lång väntetid, andra hade inte tid just då. Andra var för dyra. Så det tog ganska lång tid innan jag faktiskt hittade någon som ville göra henne. Men det var min favoritartist som gjorde henne sen. Och jag kunde inte bli mer nöjd. Anna PZ Reborn Nursery. Och hon har blont hår. Se om vi kan få rätt
färg. Gröna, mörk gröna ögon. Och det tog ganska lång tid innan jag insåg att hon inte hade bruna ögon. Jag tror att det var förra året eller någonting bara. Men så jag har haft henne strax över 2 år nu. Och hon är... Jag tror hon är min absoluta favorit. Just för att jag väntar på henne så himla länge. Jag beställde henne flera gånger och jag... Sen blev jag så nöjd med hur hon kom ut, eller hur hon blev. Så, ja. Jag glömde säga det också, hon har hål i öronen. Också, båda. Och hon har lugg också då. Och så har hon ganska långt blont hår, så det går att göra frisyrer och så på henne. Hon kan sitta upp. Hon har, ja, nu ramlade hon, men hon har hela ben. Och så har hon hela armar. Så det var Charlie. Näst på tur har vi Thea. Och hon är Estelle av Evelina Vursnok. Hon är 49 cm lång. Hon är född 10 maj 2009. Och hon väger 2300 gram. Som är 49 cm. Hon kom hem till mig den 30 juli 2013. Och hon bär storlek 50. Hon är gjord av Ida Marias Nursery. Och hon är en ganska speciell reborn. Dels har hon det här ursöta ansiktsuttrycket. Hon har... Se om vi kan... Få in hennes blåa ögon. Hon har inga ögonfransar. Hon har blont hår. Men det är nästan allt är nästan borta. Som skulle behöva sin på att rotas igen. Men jag vet inte riktigt om jag vill det. Ida Marias nursery ligger i Finland. Så det är lite svårt att skicka och sådär. Hon är speciell. På det sättet att. Jag köpte henne av den person som fick in mig i Reborns. I Reborn-världen. Och jag beundrade alltid den här flickan av henne. Så jag kunde verkligen inte låta bli att köpa henne när hon såldes. Och det var så bra pris och allt sådär. Så det fanns liksom inget alternativ än att köpa henne. Och det är lite speciellt just att hon var en av... De Reborn som gjorde att jag kom in i Reborn-världen och sådär. Så det är alltid roligt. Så det är Thea. Här har vi Lea. Hon är London av Denise Pratt. Hon är 55 cm lång. Och hon väger 2750 gram. Hon föddes 2 november 2013 och jag har haft henne sedan 27 februari 2014. Så hon är 1,5 år ungefär, eller jag har haft henne 1,5 år. Hon bär storlek 56-62, så hon är en stor flicka. Och antagligen den reborn av mina som ser mest verklig ut, men som inte går att få bra bilder på. Hon gör sig inte bra i kamera eller i på filmer eller bilder eller någonting. Så hon är den reborn som blir lite bortglömd, men hon är nog den som ser mest verklig ut. Hon har rätt storlek, hon sover, hon är bra målad. Hon är inte så glansig, alltså
det som är det i kameran så ser hennes ögon lock jätteglansiga ut. Och det är de inte. Och det är nog mest det som gör att hon, jag inte får bra bilder på henne. Men även hon är gjord av Anna. PZ Reborn Nursery. Hon, jag köpte henne. Jag hade nästan bestämt mig för att sluta med Reborns. Jag hade bara Jacob och Charlie tror jag. Eventuellt att jag hade någon mer. Men av dem som jag har. Jag hade Jacob, Charlie och Thea förstås. Jag hade nästan bestämt mig för att sluta med Reborn. Bara ha samlingen. Jag hade slutat blogga. Jag hade slutat filma. Och så såg jag henne som till salu. Och hon föddes som sagt den 2 november. Och det att hon var kvar i februari när jag såg henne var helt fantastiskt. För att jag fick henne och jag fick tillbaka lusten med Reborn och sådär. Och liksom det finns... En av de Reborns som jag är mest glad över att jag köpte. Just för att hon är så verklighetstrogen. Och hon är så söt. Och jag tror att skulle jag gå ut med henne så skulle folk inte... Jag menar det är klart att de skulle se att det var en docka. Men de skulle inte reagera på det. Som om jag hade med mig Charlie till exempel. Som man direkt ser det är en docka. Men tyvärr så glöms hon bort lite. För att hon gör sig inte bra på film. Och hon gör sig inte bra på bilder. Så... Och när mest en titta på Reborn och hålla och sådär. Näst på tur har vi Emily. Emily med y i slutet. Även om det låter som jag säger Emily ibland. Men hon är en Coco Malou av Elisa Marx. Och hon är 49 cm lång. Vägde 2866 men hon väger nog 2 kilo nu. Hon föddes 2013-02-10. Och jag fick hem henne 5 september 2014. Hon bär storlek 50. Hon har ett lite speciellt uttryck. Som... Väldigt speciellt för Coco Malou. Nej, som är väldigt speciellt för Lisa Marx. Hon har många Reborns kit som är har lite speciella uttryck. Emily här, hon har skrattgropar och hon är så glad och busig och sådär. Hon ser ut som det. Hon är gjord av Reborn Babies eller Ulla-Britt Danielsson. Kan visa hennes certifikat här också. Jag köpte henne som sagt september. Tror jag. September 2014. Och jag var sugen på henne redan när hon såldes ny. Men jag hade inte pengarna då. Och jag vet inte. Jag hade inte de pengarna just då. Men sen såldes hon billigt. Riktigt billigt. Jämfört med nypris och för att bara vara strax över ett år. Jag tror jag köpte henne för 1000 lapp eller någonting. Och hon kostade säkert 4, runt 4 som nypris. Och anledningen var att hon hade fått ny kropp och hon skulle behöva vägas mer. Hon väger nästan ingenting just nu. Eller hon gjorde inte det när hon kom. Men det var lätt fixat. Hon väger nog inte 3 kilo. Jag har inte vägt henne sen jag gjorde om henne. Men hon känns bra. Hon har sina grodben. Men det mest speciella med henne är ju hennes ansiktsuttryck. Och ja, det visar sig att ibland kan man ha tur att få tag i en Reborn som man ville ha från början till. Som blir såld. Hon har ett födelsemärke förresten. Så vi kan få den i fokus. Där har hon ett.
Och hon är helt, hon är fantastiskt målad. Hon är lite, på någonstans på benet hade det skrapats av lite färg och sådär. Men med tanke på vad jag köpte henne för så kan man inte förvänta sig mycket mer. Nästa person, eller nästa reborn, är Riley. Hon följer mitt tema mellan mina två toddlers. De har pojknamn, citattecken. Hon, Riley, och sen har vi Charlie. Och sen är tanken att någon gång ska de få en lilla syster som ska heta någonting som också är typ pojknamn. Riley är Angelica av Reva Chic. Hon är 110 cm lång. Väger runt 5 kilo. Föddes 7 september 2014. Och kom hem 12 september 2014. Så hon var inte så lång tid däremellan. Hon är en custom order. Så jag beställde henne. Men turen, om man ska säga, så Anna PSL Reborn Nursery, som gjorde henne, höll faktiskt på med henne när jag höll på att beställa. Så hon hade redan det bruna håret och sådär. Och egentligen hade jag velat haft en blond som skulle passa då bättre med Charlie. Men jag ångrar mig inte en sekund över att jag inte höll ut, utan att jag köpte den hon höll på med. Och måla. För hon är helt underbar. Jag tror inte att någon, att hon skulle se lika bra ut i blont. Hon bär storlek, hennes klädstorlek är 116. Oftast. Hon kan ha 122 också. Hon kan ha 110. Ofta köper jag kläder i 110-116. Så det är vad som är mest. Jag har inget certifikat för henne. Jag vet inte om det har försvunnit i flytten eller om jag inte har fått något till henne. Jag kommer inte ihåg. Det var ett tag sedan. Jag fick hem henne 12 september. Och i oktober fick jag reda på att jag skulle flytta. Eller jag fick lägenhet, min lägenhet. Och jag flyttade 1 december. Så det blev aldrig så mycket med henne, att jag kunde filma och sådär med henne innan jag flyttade. Och så flyttade jag ett år, eller jag bodde hemifrån ett år innan jag bestämde att jag skulle ta hit mina reborns. Men ibland kände jag det, att varför köpte jag henne nu? Det hade väl varit bättre om jag köpte henne när jag både större eller någonting. I och för sig, när jag beställde henne visste jag ju inte att jag skulle få kontrakt. Men jag har aldrig känt att jag ville sälja henne. Hörru du är i vägen. Gå bara från henne. Jag har aldrig ångrat att jag köpte henne trots de pengarna. Och att de pengarna kunde kanske behövts i flytten och sådär. Med möbler och så. Men det är en annan historia. Jag hade tur, så jag behövde inte sälja någon av mina reborns för det. Men i alla fall. Hon har varit en dröm reborn. Sen jag kom in i jobbing. Första dagarna. Jag sökte runt på allt på reborns. Var, hittade jag en Angelica. Och ja. Sen dess har jag velat haft henne. Planen har alltid varit att jag först skulle köpa Ariana, Charlie alltså. Och sen en Angelica. Och det var ju så det blev också. Det dröjde bara några år emellan. Men det var mindre, färre år än vad jag trodde. Jag trodde jag skulle behöva bli miljonär innan jag kunde köpa en Angelica. Men jag hade tur att Anna ville göra en till mig. Hon har bra priser och jag fick lite specialrabatt för att jag har köpt så många reborns av henne. Så ja, jag hade nog aldrig, jag menar, de går för 20-30 tusen på eBay. Så att
jag ens hade råd med henne är helt fantastiskt. Jag brukar inte prata om priserna på mina reborns. Och föredrar att inte göra det med henne heller. Men, och jag kommer inte ihåg exakt vad jag betalade för henne. Anna hjälpte mig. Jag fick betala av henne. Jag tror jag beställde henne i juni. Maj, juni någonting. Och jag betalade av henne i september. Så bara sådana grejer. Så fantastiskt. Jag tror jag betalar 7000 för henne. Men jag får beröm för henne vart jag lägger upp bilder. Folk frågar om hon är till salu. Vilket hon inte är. Aldrig. Hon skulle lätt kunna gå för högre än så. För hon är så fantastiskt fin och lätt. Jag kanske är partisk, men hon är en av de finaste Angelica jag har sett. Finare än de som jag har sett gått för. Ja, dubbelt så mycket som vad jag betalar för henne. Så jag hade riktigt tur att Anna kunde göra henne och att hon inte tog så mycket pengar som hon hade kunnat för henne. Ja, det är min speciella Riley. Nästa reborn är Esme. Hon är en tigan av Lara Lee Eagles. Hon är ungefär 65-68 cm lång. Jag har inte mätt henne faktiskt. Väger runt 3 kilo. Jag har ingen aning om när hon är född, tyvärr. Hon kom däremot hem den 5 februari 2015. Hon bär storlek 68 i kläder. Hon är en liten speciell reborn. Jag hade bestämt mig. Jag flyttade, som sagt, som jag sa, om Riley i december 2014. Och hade bestämt att jag ska inte ha någon mer reborns tills jag flyttar till större lägenhet. Så jag kunde ha dem hos mig. Men så sålde en person här i Sverige den här lilla sötnosen. En kompis till mig, kan vi se. Hon en reborn som jag tyckte urgullig och jag kunde inte låta bli att köpa henne. Hon har varit den reborn. Jag har haft henne i min nya lägenhet sen dess. Sen februari till, eller jag har henne nu också. Men hon har suttit i en garderob i stort sett. Kommit ut någon gång ibland därifrån och blivit fotograferad och så. Men i och med att jag inte hade något nursery så hade jag ingen plats att ha henne på egentligen. Tankarna var hela tiden att jag skulle flytta över henne till mina föräldrar. Det hade de andra rybonen, men jag behövde någon här. Så hon fick stanna här. Hon, ja. Hon har varit en liten tröst, tänkte jag säga, men det är väl fel ord. Hon har varit en liten, när man har saknat att göra filmer med de andra rybonen eller att man vill hålla dem eller någonting, så har hon i alla fall, man har kunnat hålla henne i alla fall. Eller filmat henne. Eller fotograferat henne. Så ja. Hon kommer att stanna här. Ja. Sen har vi mina småttingar. Som jag visste inte om jag faktiskt skulle ha med dem i den här filmen. För att jag räknar dem inte som reborns. De är reborns alltså så. Men jag räknar dem inte i min samling egentligen som reborns, men ja. Det är Oliver och Odette. Som sagt, jag har rätt små händer. De är ungefär i den storlek där, om man säger så, litet ett barn kan överleva. Om det föds för tidigt. Ungefär den storleken är de. Så det är lite, det är egentligen därför som jag har dem. De är 27 cm långa. Så de är lite större än vad de, än vad minsta. Minsta som överlevt är. Ska se, jag har dem här. Det är Emma och Byron av Denise Pratt. Så de är fel kön, tänkte jag säga. Men det är de inte. Men
det förvirrar alltid mig. För jag tycker att Odette borde vara Emma och Oliver Bryan. Men Byron menar jag. Men så är det inte. Det är alltså Emma och Byron av Denise Pratt. De är 27 cm långa, som sagt. Väger 500 gram var. De är födda 2011, men jag har inga datum på det tyvärr. Och hemkomst april 2015. Jag vet tyvärr inte när heller. Jag skrev inte upp det. Men ja, det speciella med dem är att jag köpte dem till en, eller jag hade, eller jag har en kompis vars dotter har autism, så hon ville köpa Reborns till dem, men hon hade inte riktigt, hon hade inte 2000 kronor för att lägga ut på dockor, men så hon köpte de här två. Men hon förstod inte hur små de var. Så men hon hittade sen en annan reborn som hon köpte billigt. Och jag köpte loss de här från henne och valde att behålla dem istället för att sälja dem. Jag vet inte om de kommer få stanna i samlingen eller inte. Jag tycker de är lite söta. De framförallt, och Odette är min favorit av de här två. Hon ser lite verklig ut i alla fall. Oliver gör inte det. Jag tänkte ett tag att Riley kanske skulle få dem som sina reborns, så vi får se. Om ni är uppmärksamma så märker ni kanske att de inte har Twilight-namn. Som det var någonting jag bestämde för flera år sedan. När jag hade en reborn som hette Bree. Som jag sålde kanske 2011. 2012 kanske, jag vet inte. Och eller jag bestämde egentligen först och främst att de skulle ha namn från böcker. Och just då läste jag Twilight och Hungerspelen rätt mycket. Det gör jag fortfarande. Men så jag hade en Prim också. Men när jag sålde henne så hade jag bara Twilight-namn kvar. Då hade jag Charlie, Jacob, Bree. Någon mer kanske. Så jag bestämde att resten av mina reborn skulle ha namn därifrån. Som en liten utmaning. För det är verkligen en utmaning. Att försöka hitta bra namn. Men i och med att de här inte, jag räknar dem inte i min samling med reborn. Så jag räknar dem inte som reborns egentligen. Så fick jag chansen att välja några andra namn. Och jag tyckte de var självklara, Oliver och Odette. Nej, jag tyckte det tog jättelång tid innan jag kom på deras namn, vad de hette. Men, hörru du förstör bilden. Ja. Det är Oliver och Odette. Sen har vi Holly. Hon är en Lionel av Lisa Marks. Hon väger 49, nej, hon är 49 cm lång, väger 2 kilo ungefär. Jag har glömt att skriva när hon är född, så jag hittar inte annonsen. Jag vet inte om jag har sagt det i någon film, så jag säger okänt, nyligen. I alla fall, men hon kom hem den 2 november 2015. Hon bär då storlek 50 i kläder. Och hon har sitt lilla speciella uttryck. Hon är en Lisa Marks, som sagt. Hon har den här tungan som sticker ut. Egentligen inget speciellt med henne. Alla mina andra reborns känns som att de har en historia, men det har inte hon. Hon var söt och jag köpte henne därför. Förälskade mig i den där lilla tungan. Hon låg ute typ några timmar på att Tradera innan jag köpte nu. Jag ville inte förlora budgivningen på henne. Så jag bjöd aldrig någonting, utan jag bara tryckte på köp nu. Tack och lov att jag fick henne. ja. Ni har nyligen sett henne i öppningsvideon. Men den samlingen jag har nu är jag jättenöjd med. Jag har ingen som känner att jag, ja, den där skulle jag kunna sälja, utan man skulle liksom känna att man blev citattecken ledsen om man sålde någon av dem, att man skulle ångra. Men
Så känner jag just nu. Om en vecka kanske jag känner annorlunda. Så vi får se. Men just nu är jag är jättenöjd med den. Jag har aldrig varit så här nöjd med en samling. Jag vet nu vad jag gillar, vad jag inte gillar. Jag har gått igenom rätt många reborns för att ta reda på det. Och det var alla mina reborns. Vill ni se mer utav dem så har alla mina, nästan alla mina reborns en varsin boxöppning kvar här på kanalen. De, jag pratar engelska på flera utav dem. Flera utav dem är ganska gamla så all engelska är inte bra. Eller det mesta inte. Men den finns under en spellista som heter Box Opening Ström på min kanal. Tyckte ni om den här filmen kan ni alltid ge den en tummen upp. Och om ni ser fler filmer utav oss så går det alltid att prenumerera. Och det finns, man kan klicka där nere. Eller så kan ni vänta tills den här filmen är över. Så kommer ni till en bild och där kan ni klicka på prenumerera. Eller subscribe heter det på den. Vi laddar upp filmer tisdag, torsdag och söndag vid 14.00. Förutom på YouTube finns vi också på Instagram, Twitter och på min blogg bland annat. Alla länkar till det finns i beskrivningen och vi laddar upp lite ibland, lite mellan filmerna och sådär. När det känns, när vi känner för det. När jag känner. Ni kan alltid requesta eller förfråga filmer och det kan ni göra i beskrivningen eller i en kommentar här. Eller på en kommentar på bloggen eller någonstans bara. Det finns även en mailadress om ni vill. Men vi tackar så mycket för att ni har kollat och jag hoppas att ni tyckte det var lite roligt i alla fall. Hej då!